Hej och välkomna till den andra workshopen i min lilla serie av tre som jag gör tillsammans med Mindpark i Helsingborg. Och idag så ska jag göra på papier-maché och jag tänker att vi liksom gör lite grundläggande, eller så här, gör formen idag liksom, och sen så sista gången så kommer jag att göra liksom detaljer och liksom finarbete typ. Så det jag kommer jobba mycket idag är liksom hönsnät och olika sorters ståltråd typ, olika tjocklekar, lite gips och papier-maché och som är liksom så här tapetklister och tidningar. Det skulle jag egentligen förberett och rivit upp, kommer jag på nu. Men ja, ta det efterhand. Så får ni gärna, ställa frågor i chatten och sådär om ni undrar över något. Så börjar jag klippa ut lite liksom lite delar typ. Jag brukar börja med att liksom, men jag tänker att jag ska bygga. Det är lite olika det här med vad jag har för idé om vad jag vill bygga för något och sådär. Men jag tänker att jag ska göra någon typ av figur eller något så liksom. Jag har lite tricks på hur man kan få liksom konst eller så här, rätt så oproportionerliga former att ändå kunna stå upp liksom. Så det tänkte jag skulle visa lite idag, just med gips typ, att man fyller upp benen med gips, vilket gör att de får en tyngdpunkt som kan stå väldigt stabilt och bra. När man klipper ut ur hönsen så får man helt enkelt tänka på att liksom, formen måste kunna gå runt, och att varje gång man liksom knycklar ihop lite så blir formen mindre. Så det är bara att liksom ta för sig lite och göra lite större bitar om man tänker att liksom lättare att trycka ner den än att liksom få den att bli större. Det kommer vara mycket så här klippande nu i början. Det kan också vara kul, tänker jag. Man kan göra en och sen så när man har gjort den så får man liksom en liten uppfattning om hur man tycker att den biten är. Så kan man ju liksom göra de andra efter det. Så är liksom att man bara böjer ihop den, så formar den sig väldigt mycket liksom efter hur man vill ha den. Jag tänker att jag vill nog ha den så här på längden ändå. Så ser man liksom att det blir små bitar som sticker ut, så kan man snurra, tvinnar man dem liksom runt så bara. Så fäster de liksom, så man får runda former så här. Så ungefär. Så har man. Brukar bli liksom lite sådana små taggar, och de försöker ju alltid försöka trycka in dem. För annars blir det problem med dem sen när man vet, de lägger på tidningspapper och sånt, att de sticker ut igenom. Det är inte så kul. Och då är det bra också att ha en sån platt tång. För då kan man hjälpa till lite med den och trycka in. Och små taggarna lite. Thank you.
Så, då var ett ben klart. Ska vi göra två eller tre till kanske? Jag vet inte riktigt, se lite om man känner för det tradigt och det vill komma loss lite också typ. Bara sitta och klippa ben hela tiden. Man vill ju göra kroppen och ansiktet och det är det som är det roliga. Nu är det rätt så, nu börjar det så rätt så svårt att se hur det kommer bli och vad det kommer bli liksom. Men det, man får liksom fantisera det lite. Så får man liksom kolla av lite så som det är ungefär lika stor. Jag är ju inte så petig med sånt. Så då blir det lite... Jag tycker det är roligare när benen är lite olika än att de är liksom exakt identiska. Det som kan vara bra att tänka på det är ju längden. Att de är lika långa för annars, som de, annars kan de ju lätt bli sneda och så när man ska sen ha dem och stå på dem liksom. Då kan det bli svårt för dem att hålla balansen typ. Men det kan också vara en grej att de står lite snett. Det tycker jag är roligare än att de står helt, helt rakt. Det är liksom inget speciellt med dem, någonting som står som det ska liksom. Tänker jag. Blir det här lite smala, men jag tycker inte det gör något. Det kan vara fint det också. Ska jag två fötter till den här tänker jag. Det blir nog bara två ben då nog lagom tycker jag. Se om de har blivit tillräckligt stora. Där kan man vara. Jag vill bara trycka dit dem liksom. Jag kan öppna upp den här lite. Man ser inte riktigt så, där ser man, nu ser man inte mig, men backen lite. Så, typ, liksom hela tiden kollar så att
kan så. Det är lite sånt här i början innan man börjar med det roliga. Det är mycket förarbete, men det här är liksom det viktigaste på hela skulpturen sen liksom. För att just för att kunna få upp ett skelett. Det handlar mycket om det. Jag tänker att du behöver nog inte ha någonting där under utan ha den så bara. Jag trycker ihop den där framme. Så typ. Så då är en färdig där. Så att den precis kan stå upp sådär. Och det räcker liksom. Och sen kommer liksom sista tricket sen är liksom att när man fyller med gips där nere så kommer man bli superstabil. Så igen här så är det viktigt att man viker in alla allting som är spetsigt liksom, så att det kommer inåt. Så att man inte får problem med det sen. Att det sticker igenom metallen, eller genom pappret sen när man lägger på det. Det är superviktigt. Man måste liksom komma på lite det själva, vilka detaljer, sånt som man själv tycker är viktigt. Liksom vad som man själv tycker är liksom avgörande för att hitta sitt egna uttryck. Typ. Det finns liksom inga regler för det egentligen. Men det är bara vad man själv tycker. Så då är andra foten klar. Okej, ska vi göra en liten mage nu då. Jag har en liten tjockis här då, tycker jag. Det är roligare.
klippa av sen efteråt. Vad dålig den. Jag har min kropp här nu. Så typ och så. Den blev lite rolig där. Lite lång typ. Men det är inte hela världen. Det blir kul bara. Gör den lite kort eftersom att du måste ju göra här och så lite uppe på axlarna så också. Ja, det är lite kortare nu. Jag sätter ihop det sen. Så nu har du klippt in liksom så det kan sätta ihop den handen så att man får ett, liksom ett skrev typ här på gubben eller något sådär. Så hela tiden tänkte jag på taggarna måste in liksom.
så liksom. Jag vet inte om det syns. Så man då kan man sätta fast ett ben på varje sida. Och lägger in den liksom i så. Och sen tvinnar man bara ihop det. Alla små lösa taggar. Jag känner mig lite stressad. Jag har inte riktigt kommit så långt som jag tänkte att jag skulle ha gjort. Jag vill ju hinna börja kläden också lite. Sitter ett ben där. Sitter vi dit nästa. Oj vad det var väldigt mycket smalare. Det går att sätta dit. Kommer det bli hummer och allt. Är det, har vi några problem med chatten eller? Eller hur? Det var något problem med chatten. Kolla feeden på Open Space. Vad är det då? Ska jag säga så jag kan komma åt era frågor. Alltså. Skumt det här.
Skulle ni kunna kommentera liksom inne i streamen istället för liksom i för nu kommer liksom nu kommer alla frågor liksom i kommentarerna typ istället för inne i livechatten. Vi ser. Okej, okay. Det var konstigt. Jättekonstigt, ja. Vi ska se om jag kan beta av några frågor. Okay. Nu kan jag inte se... Nu ser jag inte... Madeleines frågor. Okej, Linus frågade nu om alltså längsta tiden som jag lagt ner på ett konstverk, kommer jag bli nöjd med resultat och vad det blev. Alltså det är svårt. Det är en jättesvår fråga. Faktiskt. För jag ser ju nästan på sätt och vis så ser jag liksom alla konstverk liksom som en del av liksom nästa konstverk. Alltså att inget konstverk är ensamt egentligen, så att allting är en del av en större eller längre process. Typ. Om det var svar på någon på frågan då. Alltså, en gång så gjorde jag ju det längst. Alltså en gång, när jag pluggade på Östra GB så ville jag göra så här marmoreringar. Liksom doppa oljemålningar eller doppa målningar i färg. Och då liksom skrev jag liksom upp mig på i teckningssalen så att jag ville ha den salen, och så skulle jag göra 10 stycken jättestora tavlor liksom. Eller 10 stycken som var en gång och en meter, och så tänkte jag, ja men hälla ner lite färg i ett vattenbad och sen bara lägga ut dem så att de torkar. Det tar inte så lång tid liksom. Det är bara doppa, det tar liksom 20 minuter och så liksom hälla ut lite färg. Men problemet var att det var ju olja liksom, så de torkar ju typ aldrig liksom. Så jag fick ockupera det rummet i, ja jag vet inte, jag ockuperade det rummet i typ 2 månader kanske. Så det är nog det längsta jag gjort liksom. Och det är ju då de tavlorna, det blev jättebra. De blev liksom, ställde ut dem sen på min första utställning på Galleri Lome här i Malmö. Så det var, på det sättet gick det ju bra. Sen så... Jag tror att vi... Är rätt på det nu. Hoppas det. För ni får skriva annars om det är något som är knasigt. Eller om jag missat några frågor eller sådär. Sen så... Men så här, såg innan att Mary hade frågat vilket som är min största skulptur. Och det är nog... jag gjorde en raket i Papier-Maché som var typ 3 meter hög.
Och det var också rätt så, jag gjorde liksom en installation kan man säga till Gallerinatten förra året. Här i Malmö på projekten på Hörnet. Och då byggde jag liksom upp ett helt landskap med papier-maché-skulpturer. Och där var då bland annat den här raketen som var väldigt lång. Men den var inte så stor liksom, men den var lång. Sen gjorde jag en gubbe som var nog 2 meter och också riktigt, riktigt stor liksom. Jag hade nog kunnat liksom ta på mig den som en dräkt typ. Det roliga med den, det var ju också att den faktiskt kunde stå upp även om den var helt oproportionerliga liksom dimensioner på den. Det är det som är kul, att materialet är så lätt, så fastän att liksom, fast att man bygger lite hur som helst så blir den ändå stående liksom. Och man kan bygga det snabbt och det blir ändå stort liksom. Det tycker jag är kul. Så är liksom den, fast att jag knappt har lagt någon tid på den här, så kan den liksom ändå stå. Du klipper ut 2 armar här. Så, ja, det blir rätt bra längd där mitten. Jag tänkte ju först att den skulle bli lite tjock, men kanske vi kan fixa sen nästa gång när vi ska bygga mer på den. För idag gör vi liksom skelettet och ser till så att den liksom kan stå sådär. Och då ska ju egentligen armen gå tjockare upp och till och smalare ner. Så då kan man bara ta in den några flera ögler i ena änden. Och så gör man lite bredare hög kropp. Jag vet inte, den kanske ska vara riktigt stark, jag vet inte, riktigt stor biceps, jag vet inte, jag gör något. Så, typ på en liten axel där då, typ. Det är rätt skönt, för man kan egentligen bara mosa till det här rätt så mycket hur man vill. För att få. Få in det liksom. Nu sätter jag liksom ihop axeln här. Man kan se det så. Redan. Och så trycker jag ihop på den. Lite sådär. Så den blir liksom lite tjockare och sen smalare. Så ser den ju nästan verklig ut. Nej, det kommer den inte göra. Men ja, principen. Så, då har vi en snygg arm. Jag vet inte hur ska den liksom stå lite, ska den vara liksom rak eller ska den vara framåt lite. Det blir roligt om den gör något lite så. Där blir det snyggt lite. Har det kommit mer frågor? Nej. Okej. Konstigt att inte frågorna syns. Jättekonstigt.
Jo, så det är frågan jag brukar få så på händerna. Ja, man får lite små sår, får man. Fingrarna blir liksom, man får lite så elefanthud på fingrarna också. De blir liksom härdade lite efterhand, men... Ja. Om man vill undvika det så är det bra att böja med en tång, sådär. Och slipper man det. Och så lär man sig efter ett tag typ hur man kan trycka på de där grejerna som sticker ut liksom, så att de inte sticker in i fingret. Det finns lite teknik för det. Liksom man trycker inte på dem, utan man trycker liksom runt dem. Så man får kraft också i att kunna böja dem. Så då har vi en arm där. Söka få till. Det här är ju det svåraste, att få till samma storlek två gånger. Och jag tycker inte det är så intressant heller liksom. Göra som blir helt identiskt. Den blir så... Den blir liksom precis som att den inte lever alls då. När jag liksom tittar på ett konstverk så vill jag kunna stanna upp och tänka och fundera och känna lite på det liksom, mentalt, och inte bara så här, det här är en perfekt gubbe, det har jag sett typ 1000 gånger, utan liksom att gubben, att den faktiskt berör den på något sätt. Att det inte bara blir opersonligt liksom, utan uttryck. Sen är det ju såklart en charm att kunna göra något helt perfekt också. Det kan ju vara bra att kunna göra ibland också. Då kan man ju göra det, men känner man. Jag tycker det är också skönt att jobba rätt så kravlöst liksom. Det är liksom... Det är så mycket krav annars på en. Så det räcker liksom att bli över, känner jag. Så då är denna snart klar. Den blev ändå typ lite lik. Känns lite som en robotarm typ. Känns lite mekanisk typ. Så var det för att den är liksom så jäkla stor axel typ. Det duger. Sätter vi dit den här. Har den lite... Sådär kanske. Inte riktigt samma. Det var tråkigt.
Och jäkligt kött i axlar faktiskt. Kul. Och det jag sa innan, liksom, att man kan bara trycka ihop den och man tycker att den blir stor liksom. Sådär typ. Vi ser, har jag liksom fått ihop en hel gubbe här. Jag tänkte egentligen att jag skulle göra en figur, men jag blev en gubbe istället. Och det liksom förändrades på typ alltså, 5 minuter liksom. Nu kommer det svåraste momentet här när man jobbar på hönsen, att vi gör en rund, helt rund form. Liksom lätt att den blir för liten eller att den blir fyrkant eller så här. Så är det så gott det går. Så då kan vi få ihop det här till ett huvud då. Så formar till någon slags rund form. Så det kan inte behöva vara ett vanligt huvud heller. Man kan göra något annat. Se lite vad som växer fram när man får hålla på med det. Så det man får liksom ta i och dra och greja liksom, så gör det med sig väldigt mycket efterhand. Det blir liksom en sätter det lite så. Oj, ni ser inte. Sätter det lite så så att han får lite som lite. Det blir kul. Det är det som är det viktiga, säger de. Det är kul.
Så jag ska få ihop detta lite på baksidan. Vi har en hals också. Och så händer. Och sen kommer nästa moment. Faktiskt. Det är rätt så stort huvud typ. Få in alla pickar också. Det blir så himla fult annars. Färdes jag nu sticker ut massa metall överallt. Man kan liksom inte täcka över dem på ett bra sätt sen. Det är det absolut viktigaste. Glöm inte att ställa frågor i chatten om ni undrar över något. Och så ställer jag dem inne i streamen, för annars så ser jag inte dem. Okej, okay. Mary vill att jag ska berätta om Lånsborg. Jag var i Lånsborg så byggde jag ett helt, en hel, vad säger man? Jag byggde en fiktiv modell av hela Lånsborg. Lånsborg är ett stadsdelsområde inne i Malmö. Och då hade jag en workshops varje dag. Så blev det liksom som en konstfritidsgård nästan. Så jag hade liksom massa kids som kom och hjälpte mig att bygga den här modellen. Och den kan man se, gå och se. Liksom, den står i Lånsborgs galleria nu. Som ett permanent verk. I alla fall till som har byggt om. I alla fall till som har byggt om på... Jag ska bara trycka ner den. Jag ska trycka ner den så. Ja, det är bra. Det här funkar. Det är liksom så att man testar sig fram lite och så ser man vad som blir bra och inte typ. Men ni ser inte här. Så liksom. Håll mot huvuden. Jag ska sätta fast det också bara. Inte helt lätt kanske. Det blev ett hål här bak. Jag tänkte att jag skulle ha och fixa det.
Så. Ska vi göra två händer också? Det måste jag göra. Nu fick jag nog ett sår på fingret ändå. Alltså. Tio minuter kvar. Se om vi hinner där. Jag finns struntar i händerna. Så går vi till nästa moment. Det som är handlar om att få den här stabil till nästa gång. Och det är ju då liksom, för nu är den ju väldigt, den står ju liksom, men om den får tyngd på fötterna så kommer den stå ännu bättre. Så då virar jag in fötterna i gladpack faktiskt. Och sen ska vi fylla dem med gips. Gladpacken då fäster ju i sig själv och gör att det blir tätt. Så inte snåla med det här nu. Som bara kör på ordentligt liksom. Det tar också väldigt lite plats i och med att den är liksom, den är så tunn. Det är ju att få det tätt runt hela foten. Men det är bara att ta många, många varv. Så funkar det. Jag vet inte om ni ser hur jag gör. Jag bara snurrar runt så här. Liksom utan att försöka låta bli att ta i för mycket också bara. Så att man inte förstör formen på foten. Och liksom ta runt uppepå. Sen man också få ner alltså, in eller. Liksom inplastad. Så kör vi nästa också. Konstigt det med frågorna alltså. Jätteskumt. För jag ser ju liksom inte att ni skriver eller om ni skriver liksom. Jag vet ju om att jag har fått frågor. Jättemärkligt.
Det är också alltid lite så när man gör det här att man vet aldrig om det blir helt tätt eller inte typ. Men gipset torkar, härdar så himla fort. Så det behöver inte vara supertätt. Även om det rinner ut. Även om det kommer in ut lite typ med 90% säkerhet, sannolikhet. Så kommer det ändå hinna stelna innan liksom. Innan allting rinner ut liksom. Och det gör också att skulpturen får en naturlig platt yta mot golvet. Vilket gör att den kommer att stå supersparigt. Så nu får den vara färdig. Då stämmer jag. Så. Nu kan den nog inte stå alls. Men nu kommer vi då till pappmaskén. Så det var några minuter kvar, det blev lite övertid. Det lättaste sättet att ta tidningar på det är att ta reklambladet typ från innan så var det jättebra med Metro typ. Då kunde man ta massa Metro-tidningar gratis. Men det kan man inte nu längre. Eftersom en Metro inte finns. Men alla matvarubutiker har typ gratis så reklamblad. Problemet är att det är typ bara så här. Varje blad är typ 2-3 sidor. Bara så man får ta jäkligt många. Men det är ofta sånt som de annars slänger liksom. Jag brukar alltid bara gå in och ta med det liksom. Eller så frågar man, så brukar man ibland ha lite gamla. Så river man bara så man får långa remsor. Så. Och så är det förberett. Tapetklister här som är köpt som färdigt pulverklister. Det är inte jättedyrt, men det är mycket bättre och mycket enklare att jobba med än om man gör själv. Jag brukar alltid doppa fingrarna lite så. Sen bara dra ut det som man får liksom över hela typ. Och dra runt så här. Så klistrar det liksom i sig själv. Det känns lite stressigt nu. Tiden börjar ta slut. Djupa suckar nu. Hoppas jag får rätt på det här.
lite dumt och lite svårt att visa liksom hur jag lägger på dem, vilken teknik jag använder så. Man försöker liksom lägga dem lite om lott. Och viker dem. In dem. Så mycket som möjligt. Jag har liksom lagt på ungefär ett lager över hela foten. Det ser så att man får dit ungefär ett lager till, tänker jag. Och sen så gör jag nästa fot. Det här som är det roliga egentligen. När man börjar lägga på de här pappersapparna, för då får man liksom upp en karaktär, liksom en form, en yta. Så du får liksom en volym. När det bara är hönsna så är det så genomtänkt. Då känns det precis som att det är någonting. Det är också så lätt så då. Ser ni, och den står upp till och med, nice, kör sista benet också. Nu är det ju det, att i och med att det är lite tyngd i foten, så blir den liksom hur stabil som helst. Så det är därför vi ska hälla i lite gips där sen, så att de blir lite ännu stabilare. I och med att jag lägger på tidningspappret så kommer jag liksom känna mig liksom ännu lite tryggare att
att liksom bladbacken håller tätt. Så att inte allting bara rinner rakt ut liksom. Som jag sa innan så gör det ingenting om det är små. Alltså det liksom droppar lite. Och att det är någon liten öppning så gör det ingenting. Bara det liksom inte är ett stort hål liksom. Så allting rinner ut. Så då är det andra laget nu. Lite stressad nu alltså. Det är tråkigt att jag inte ser, för jag fattar inte det. Det är liksom hela poängen med det här var att jag skulle svara på era frågor. Liksom om det här. Det funkar så fint förra gången, det är märkligt. Det är jättemärkligt. Jag laddar med frågor till nästa gång. På måndag. Vi kör en gång till. Och då kommer det vara den roliga delen liksom. Då ska jag liksom dekorera och göra färdigt den här gubben. Jag tänker att jag kommer ha lagt på ett lager på att marschera över hela gubben till nästa gång. Och sen så kommer jag liksom visa lite olika grejer som man kan jobba vidare på liksom. Ovanpå eller runt omkring liksom, för att kunna jobba med detaljer och så liksom. Och då är det ännu viktigare att man har en stabil grund att bygga på. Det kommer vi få nu alldeles strax. Ska jag visa er det. Till se. Ge en chans till och se om jag kan se. Och se om jag frågar om det har man full med tapetklister och allt. Så jäkla konstigt. Jag ser liksom inga... Nej, jag ser liksom bara mina egna kommentarer liksom. Det är ju skitskumt alltså. Märkligt. Ja. Så då ser vi här nu då. Kolla. Snyggt va? Då ska vi se här nu. Ska jag blanda ihop lite gips. Har vi en bunke. Tar ungefär. Se hur mycket det är som kommer gå åt. Kommer gå åt en del ändå.
Så jag förberett här lite vatten. Så. Flytta den lite. För att se när de fötterna torkar, då kommer de inte att vara tunga längre. Då måste man ha fixat det. Så då har jag gips här, pulver, och strör man liksom ut det. Viktigt liksom att man pudrar ner det så mycket som möjligt, för annars blir det klumpigt liksom. Så gör man, eller man på gips ända tills det bildas lite små öar typ. När det bildas öar, då betyder det liksom att vattnet inte kan suga upp mer. Och det är ungefär, regeln är ungefär hälften vatten, hälften gips. Det är en bra regel. Nu ska man egentligen ner med handen där och gräva, men jag har en gaffel istället. Det är väldigt tunt här. Kanske för lite gips. Vi får se. Sen börjar det bli en, utan man ser det, det blir lite grann väldigt tunt. Hoppas det går. Kan låta det stå lite. Så, då fortsätter vi nästa gång. Så ses och hörs vi. Tack för denna gången. Vi ses på måndag. Hej då.